Hej, mitt namn är Ibrahim Baylan. Jag är partisekreterare för Socialdemokraterna. I våras så lanserade vi något som vi kallar Mitt S. Det är en helt ny och öppen webbplattform. Syftet och konceptet är egentligen väldigt enkelt. Vi vill göra det möjligt för dig som vill vara med och ändra riktning och politik i det här landet att kunna hjälpa till. Du behöver inte vara medlem, utan det du kan göra är att du går in på vår hemsida och anmäler dig för att göra en insats. Vi vill koppla ihop gamla folkrörelsetraditioner som till exempel knacka dörrar eller dela ut valsedlar med de nya möjligheter som internet ger. Att kunna se till att vi får fler möten med människor. Till dags datum är det över 4000 människor som redan har anmält sig och vill vara med och hjälpa till. Både i det här vardagliga men också i den valrörelse som vi har framför oss. Under samma tid har också över 400 personer anmält sig på vårt bloggnätverk Netroots och bloggar dagligen om dagsaktuella frågor och om politik i allmänhet. Nu går vi vidare och utvecklar Mitt S. Nu kan du inom ramen för Mitt S hjälpa till genom att starta en insamling. Varje liten insats, varje liten krona hjälper oss i vår ambition att kunna bedriva en bra valrörelse, kunna komma i kontakt med fler människor och förhoppningsvis också byta politik och regering i landet. Vi öppnar också en supportershop i Mitt S som gör det möjligt för dig som vill ha någonting med vår logga på att också kunna köpa det och på det viset också hjälpa till och sprida vårt budskap. Om du som jag tror att Sverige kan mycket bättre än vad vi idag gör ifrån oss och vill hjälpa till ordna ett maktskifte 2010. Gå då med i Mitt S.